Eko eftermiddag i Rapport. Kaoset vid den internationella flygplatsen i Kabul i Afghanistan ledde tidigt i morse till att minst en person dödades. Samtidigt meddelade Italien, som just nu är ordförande i G20, att de vill få till ett extra krismöte för att diskutera läget i Afghanistan. 500 personer är just nu aktuella för evakuering från Kabul i svensk regi. Hittills har 170 personer evakuerats i svensk regi. Jag är glad över att vi nu kan börja välkomna de lokalanställda kollegorna från ambassaden till Sverige, samtidigt som vi fortsätter med att arbeta för att evakuera fler lokalanställda och deras familjer. Men svårigheterna är stora. Framförallt säkerhetsläget och riskerna med att ta sig till flygplatsen. Detta har bland annat resulterat i att vissa flyg har gått halvtomma från Kabuls flygplats. Den sista augusti ska USA dra tillbaka sin styrka från Kabuls internationella flygplats. En reträtt som av allt att döma gäller hela den internationella styrka som nu garanterar säkerheten på flygplatsen. Även talibanerna uppges nu ha satt sista augusti som ett slutdatum för evakueringen. Vi försöker hjälpa alla som vi kan, men det är många osäkerhetsfaktorer. Till exempel, hur länge kommer man att ha öppet på flygplatsen? Men det är inte några problem med kapacitet på flygplanen. Igår meddelade statsminister Stefan Löfven att han kommer att avgå i höst. Nu pågår spekulationerna för fullt om vem som ska ta över efter honom. Finansminister Magdalena Andersson lyfts av många som en favorit, men hon har själv inte kommenterat än om hon vill bli ny partiledare för Socialdemokraterna. Ja, nej, men jag tycker att den här processen kommer vi nog att kunna klara ut ganska snabbt, hoppas jag, att vi kan då kunna enas om en kandidat. Jag tror det är viktigt både för partiet och för landet. Att vi, och alla de samtal som vi nu för internt pekar mot det. Så att, jag ser framför mig att vi kommer att kunna klara det här ganska odramatiskt på det sättet. Vill du bli partiledare? Alltså, alla sådana här frågor måste man bara hänvisa till valberedningen. Folkhälsomyndighetens nya scenarier pekar på en ökad smittspridning av covid-19 under hösten. Därför vill man inte dra ner på restriktioner och rekommendationer. I det värsta scenariot tros antalet nya inläggningar per dag på en vanlig vårdavdelning bli nästan 70 patienter under den första halvan av oktober. Volvo Cars i Torsland tvingas nu för tredje gången i år stoppa sin produktion på grund av brist på små elkomponenter till bilarna. Att det blir en brist av det här slaget beror bland annat på att många som arbetat hemma under pandemin behövt dessa elkomponenter till datorer och mobiler. Nu ska vi se hur vädret blir. Ja, stora delar av landet kan se fram emot en ganska vacker tisdag med soligt väder och temperaturer mellan 15 och 20 grader. Men vi har ett regnområde som kommer in ifrån nordväst och kommer att sen att röra sig ner över landet. Och under onsdagen ser det ut så här. Det är ganska ostadigt väder på de allra flesta håll. Det är regn eller regnskurar och dessutom blir det blåsigt med måttet i friska nordvindar. Tack Per-Erik. Och Rapport är tillbaka igen klockan 18. Tills dess finns förstås fler nyheter på svt.se. Nu säger vi tack för att ni har tittat. Hej då!